allesammans, er på Teknisk bokblogg här. Idag har jag tänkt att komma med lite bokrekommendationer igen, vilket jag tycker är jättekul. Så jag hoppas att du vill fortsätta titta på den här videon. Och de rekommendationerna som jag kommer med idag kommer, som ni kanske ser på den här videons titel, handla om Kick-Ass kvinnliga karaktärer. Något som det aldrig någonsin kan bli för mycket av enligt mig. Och när jag säger Kick-Ass kvinnliga karaktärer så betyder det inte nödvändigtvis att de här karaktärerna liksom, you know, kick butt i the fysiska sense of the word, utan ibland är det att de är riktigt, riktigt smarta och att det är därför de är riktigt badass. Så ja, jag tycker vi sätter igång helt enkelt, så kommer ni att få en liten uppfattning om vad det är jag pratar om. Och jag tänker att jag börjar med de mest uppenbara tipsen först. Först och främst har vi naturligtvis Hermione Granger från Harry Potter av J.K. Rowling. Och jag menar, det finns så många kick-ass kvinnliga karaktärer i den här boken. I mean, come on. Men den mest framträdande skulle jag ändå säga är Hermione, för att hon hjälper Ron och Harry hela tiden. De har typ dött flera gånger om det inte var för henne redan i första boken. För att hon är så sjukt smart. Hon älskar att läsa. I mean, we love that part about her, don't we? Och hon är riktigt, riktigt bra på det hon gör. Hon kan typ alla trollformler, känns det som i alla fall. Och ja, riktigt bra kvinnlig karaktär som verkligen, verkligen vet hur man använder sin hjärna helt enkelt. Och som jag nämnde innan så finns det så många bra karaktärer i den här boken. Så jag tänkte göra några honorable mentions bara. Och det är naturligtvis Luna Lovegood, som verkligen vågar stå för den hon är, skiter fullständigt i vad alla andra tycker om henne, vilket i sig själv är en styrka tycker jag. Och sen så har vi även Molly Weasley som, I mean, hon kunde vara president. Seriously. Hon vet vad hon tycker, hon vet vad hon vill och ingenting kan stå i vägen för henne helt enkelt. Och sist men inte minst så har vi även Professor McGonagall som är så kick-ass och verkligen kommer att rädda dagen flera gånger. Hon bryr sig verkligen om sina elever, även om de gör väldigt dumma saker ibland. Och alltså, det finns bara så himla många bra häxor i den här serien. Väldigt bra på olika sätt, men inte desto mindre uppskattade och mindre kick-ass för det. Så kommer vi till nästa rekommendation, och det är alltså Selena Sardathian i Throne of Glass-serien. Och Selena, höll på att säga Selena Gomez. That's not the right one. Selena Sardathian, hon är en assassin och får betalt för att döda människor med andra ord. Och det kan ju låta rätt så hemskt. Vissa av de här böckerna så är det rätt så brutalt kan jag säga. Men hon vet hur man tar hand om sig själv. Hon räddar folk som behöver hjälp. Och alltså, hon är allmänt kickass. Hon vet vad hon gör. Hon vet vad hon vill. Och om du kommer i hennes väg, well, then you're kinda dead. Och sen kommer vi till nästa kickass kvinnliga karaktär. Och det är alltså Alasa i Daughter of the Pirate King av Trisha Levenseller. Och det här är alltså hennes debutbok. Och den kom ut i mars. Och jag menar, hur ofta är det vi får reda om att det kommer ut nya böcker som handlar om pirater? I mean, seriously. Och Alasa, hon är allmänt kickass. I mean, hon är en piratkungens dotter. Jag menar, det hör man redan på titeln att den här boken kommer vara riktigt, riktigt bra. Och Alasa, hon är lite som den kvinnliga motsvarigheten av Jack Sparrow. Hon är lite, lite mysko, lite underhållande verkligen. Men när det väl gäller så vet hon verkligen hur hon kickass. Och hon är riktigt, riktigt bra på det hon gör helt enkelt. Och jag tyckte om att läsa den här boken så mycket. Och det gick alldeles för snabbt att läsa den här boken. Och jag menar, ingen kan stå emellan Elosa och hitta de här tre bitarna av en karta som hennes pappa vill ha. Och det här är bara bok ett i en serie, så jag ser så mycket fram emot nästa år när bok två ska komma ut. Så missa inte det, säger jag bara, för den här är så bra! Katie från Illuminae Files-serien, som alltså är skriven av Jay Kristoff och Amy Kaufman. Och jag vet att ni vet att jag älskar den här serien, för jag vet att jag tjatar väldigt mycket om den. Men nu handlar det alltså inte om själva boken, utan nu handlar det om Katie. Och hon är riktigt badass med sitt rosa hår. Och det faktum att hon är typ den bästa hackern någonsin. Och
Hon måste ensam liksom lösa alla problem och hon behöver verkligen inte någon annan. Hon klarar sig själv bara med sina hacker skills och låt oss bara säga, I really like her. Så definitivt en bok för dig som gillar sci-fi, som gillar spänning, som gillar att inte ens kunna förutse vad det är som ska hända. Och, I mean, kick-ass girl characters, because we need more of them. Nästa tips på listan blir alltså Hannah från Gemini of J. Kristoff of Amy Kaufman. But you didn't see that one coming. Huh? Och Hannah, hon är inte en hacker till skillnad från Katie, utan hon är, och här är alltså stationskaptenens dotter, och låt oss bara säga att shit goes down on this spaceship. Och Hannah, hon alltså får lära sig av sin pappa hur man tar hand om sig själv, hur man firar av en pistol. Och låt oss säga att när skeppet blir invaderat så vet hon vad hon gör. Även om hon liksom alla oss andra liksom, you know, wanna shit her pants. Men alltså, den här är så så bra. Och jag gillar den här boken till och med mer än den första boken. Så high praise. Och det är så kul att i båda de här böckerna i den här serien att tjejkaraktärerna får ta så himla mycket plats. Och det synliggörs verkligen att de liksom, de har en betydande roll i själva handlingen. Och det gör verkligen läsningen så himla kul. Och extremt, extremt spännande helt enkelt. Så alltså, missa inte den här serien. Och jag kommer förmodligen inte sluta köta om den här serien för varenda människa på hela planeten har läst den. Så you better just give up right now. Just give in and read it. Annabeth Chase från Percy Jackson-serien. Som ni kan se framsidan till den första boken right here. Och Annabeth Chase, hon är alltså dotter till Athena. Så hon är väldigt, väldigt smart. Men hon är även väldigt bra på kick some monster butt. Och hon räddar naturligtvis dagen ett antal gånger också. It's not all about Percy Jackson. Och det är alltid lika roligt att läsa om henne och Percy Jacksons äventyr. Och ja, hon räddar dagen flertal gånger alltså. Och ibland så behöver man bara lite kvinnliga egenskaper i vissa sammanhang. Så riktigt, riktigt bra mellanstadiebok. Och jag älskar verkligen allting som Rick Riordan skriver. Så missa inte den serien. Oavsett hur vuxen och mogen läsare du tycker att du är. Jag lovar, du kommer tycka om den här serien. Nästa tips är alltså Isabel Lightwood i City of Bones. Vilket vill säga är med i The Mortal Instruments-serien av Cassandra Clare. Och Isabel Lightwood, hon är en shadowhunter. Det vill säga att hennes uppdrag är att döda lite monster och sånt som har tagits in i den verkliga världen skulle man kunna säga. Och hon har sin lilla piska som förvandlas till ett armband på hennes arm som dödar saker med. Och hon är så kickass, räddar precis som de tidigare karaktärerna jag snackade om. Räddar dagen väldigt många gånger och she's freaking badass. Och jag vet att många säkert skulle tänka på Clary i den här serien som att hon är huvudkaraktären. Men jag tycker verkligen att Isabel Lightwood, hon är mycket mer kickass. Honestly, I do. Nu har jag visst inte läst de sista 3 böckerna i serien eller någonting. Jag läste de 3 första, men jag tycker faktiskt att Isabel Lightwood kommer högre upp på den här listan. Och det är alltså Katniss Everdeen från Hungerspelen, naturligtvis. Och de här böckerna är alltså skriven av Suzanne Collins. Och för er som inte vet så är det här en trilogi, en dystopi som var väldigt, väldigt populär för några år sedan. Och jag har läst den här serien typ 3 gånger tror jag. Och jag har sett den första filmen i alla fall, för det tyckte jag var den bästa. Den filmen har jag sett typ 5 gånger eller någonting. Och jag menar, Jennifer Lawrence gör en väldigt bra tolkning av Katniss Everdeen. Men låt oss säga, originalet är ju alltid bäst. Och Katniss, hon slåss för sin överlevnad. Hon kickar som butt. Hon räddar sina vänner, sin syster. Hon räddar folk åt höger och vänster. Och hon låter inte sin rädsla överta henne, utan hon vet vad som måste göras och ser till att göra det. Om än i vissa fall rätt motvilligt, men hon gör det. Det var alltså de kickass kvinnliga karaktärerna jag hade att tipsa om idag.
Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att titta på den här videon. Jag tyckte i alla fall att den var väldigt rolig att göra. Jag hoppas att ni vill prenumerera på min kanal så att ni kan få en notifikation om när nästa video kommer upp och visa lite support för mig. Ja, men det var alltså allting jag hade för den här gången. Jag hoppas att vi ses nästa gång. Hej då!